We got the sandwich, we got the smoothie, we got the coffee, we got the girly, and we got me. Yeah. God morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Välkommen till en ny vlogg. Jag har saknat er. Det har gått flera dagar. Alldeles flera dagar. Jag har spillt kaffe och det känns ju sådär. Men utöver det så är jag ju besatt av den här mackan. Så den ska ner i min mage och sen så ska vi starta den här dagen. Jag vill bara säga att jag blev besatt av den här färgen. Jag ska visa. Den här färgen. Och jag har fått en leverans från Sverige. På inget mindre än någonting jag absolut inte kommer kunna på mig. Nämligen min dunjacka för A-Design. Som jag älskar. Alltså jag vet inte vad jag tänker med att ha den här. Men alltså, den är så snygg. Jag vill hem och ha på mig outfits med den här. Alltså min drömjacka. Den är så här matt i materialet. Och den mest otroliga färgen. Puffig. Kroppad. Jag älskar den. Men det här är i alla fall min nya favoritfärg. Nu ska vi gå och surfa. Varför är du så smutsig? Vi har åkt i en timme. I grus. Alltså det är så små vågor. Alltså det är inte ens whitewash. Vi har åkt i en timme. This is the... För att inga vågor alls. Jag dör. The sun is coming, guys. Nu ska jag träna lite har jag tänkt. Men innan det så känner jag att jag måste prata med er. För jag började tänka på hur sjukt det är. Hur jag mådde när jag kom hit versus hur jag mår nu. Och vad mycket som har hänt i mitt liv. Alltså det är så sjukt. För att jag ser ju min resa till Costa Rica som 2 kapitel. Så ena delen är med Elle. Och den var helt otrolig och så speciell. Men jag började liksom... Jag var liksom inte mig själv när jag kom hit. Och det tog kanske 2 veckor innan jag kunde förstå. Alltså verkligen ta in att jag är i Costa Rica. För att jag var liksom i en dimma bara av så mycket ångest och så mycket jobbiga tankar. Men nu i kapitel 2 efter LA och när Amanda kom hit, det här är då kapitel 2, så är jag så... Jag mår så bra. Jag mår så bra. Och det är liksom på ett sätt där jag är så närvarande. Och jag vet att jag sagt det tidigare i vloggar, men jag blir, eftersom det är mer ovant för mig att vara närvarande än vad det är att
vara icke närvarande, så är det som att jag blir nästan chockad över känslan som är när man bara ser. Poängen är att jag är så lycklig. Jag vill verkligen bara säga det. Jag mår så bra. Jag har blivit så testad de här månaderna som jag har varit här. Saker som jag vet, som jag har lärt mig om mig själv, varit triggers och saker som gjort mig osäker eller fått mig att tvivla på mig själv, eller som bara varit hinder för min egen lycka, har jag liksom, universum har bara lagt en grej efter en grej efter en grej i mitt liv som jag har varit så här: okej, men det här är verkligen ett mönster, och alla de här grejerna har jag gått igenom och varit med om för att jag ska lära mig att hantera mina egna blockeringar. Och det är så fett, för att nu när jag är här, alltså det är snart en månad kvar av min resa innan jag åker tillbaka till Sverige, så är det så sjukt att se tillbaka på hur jag mådde när jag åkte hit och hur jag mår nu, och vad mycket som har hänt i mitt liv, men också i personliga utveckling. Alltså bara i att må bra. Och det som är så fett också med att börja må bra genuint är att jag är så taggad på att ta tag i saker. För när jag åkte hit så var jag så trött och var så oinspirerad och visste liksom inte vad jag höll på med. Men nu är det som att jag vill liksom ta upp och sätta igång med alla projekt som jag drömt om att göra. Jag är så taggad på att träffa mitt A-design team som jag har varit ifrån så länge. Och jag är så taggad på att göra massa saker. Jag är så taggad. Jag är så taggad på livet. Och jag ville bara dela med mig av det. Jag är så lycklig och jag är så taggad på livet. Och där jag är nu är så nice. Nu när jag är här där jag tycker allting känns spännande och jag är taggad på exakt allting, så blir det så här: okej, nu börjar den här resan närma sig sitt slut. Och det har varit så bra för mig och mitt välmående att vara här. Att vara här länge och utmanat mig själv, alltså fysiskt och mentalt varje dag, i surfingen, i att lära känna nya människor, i att försöka vara kreativ och jobba. Och så blir det så här: okej, efter det här, vad ska vi göra då? Jag har ju alltid haft en dröm om att flytta till New York. Så min fråga till er är: efter att vi varit hemma ett tag, ska vi flytta till New York och testa på det livet? För jag tänker så här: jag vill hem, jag saknar min lägenhet, jag saknar min familj, jag saknar mina vänner. Så om vi åker hem till Stockholm, är där vår, sommar och sen till hösten, så flyttar vi till New York. Och så ser vi hur det känns. Och då kan jag också ta med Amanda eller någon helt annan som kan hjälpa mig att vlogga. Hur kul! Jag har också glömt att säga till er att mina föräldrar kommer hit. De kommer hit mina sista 10 dagar som jag har av den här resan. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad på att visa dem mina favoritställen, surfing. Jag ska ta med dem och rida om mamma vågar. Alltså jag vill visa dem allt med det här paradiset. Och jag funderar på att ta 10 dagars semester och bara gå helt offline. Så när de kommer hit ska jag bara vara med mina föräldrar och njuta. Och ha massa samtal och dricka massa kaffe och kolla massa solnedgångar, men vara helt offline. Hoppas att ni är okej med det. I så fall hade jag så velat göra det. Men New York, det roliga är att jag alltid haft, alltså jag har haft sån tydlig vision sen jag var typ 12, att någon gång måste jag bo i New York. Jag ska bo i New York någon gång i mitt liv, men det har liksom aldrig varit rätt tillfälle. Men nu är det kan vara perfekt timing. Jag börjar med 3 månader i alla fall. Jag får inte vara där längre. Är det någon av er som har flyttat till New York från Stockholm som kan säga till mig hur det är och om jag borde göra det? Anyway, det här är lite kortare vlogg. Men jag är så taggad på mitt liv. Jag är så taggad på mitt liv och så tacksam över den här känslan. Och det är också inte jättesvårt från en sån här plats. Och den här resan har varit så bra för mig. Herregud, vad bra den har varit. Med det sagt har det inte bara varit soliga dagar, kan jag säga. Jag har haft väldigt mycket upp- och nedgångar här. Och mycket jag inte har pratat om. För att det är så mycket som händer här. Och jag försöker förklara det för folk som aldrig har varit här. Men de som har varit här vet att det händer så mycket på den här platsen. Så bara jag lämnade för att åka till LA en vecka, så ringer jag Maja och så har hon... Det är så mycket. Det är så mycket som händer här. Och jag förstår inte varför det är så. Men nu ska jag i alla fall träna och fortsätta njuta av det här otroliga livet jag lever. För vet ni vad? Det är faktiskt highs and lows
Och ni har fått se en hel del lows. Och just nu är det en väldigt high. And I like it here. I really do. Förresten, hur fint är inte det här hotellet?